Jag skulle säga att jag är en fegis som är modig. Upp till bevis. Vågar du? Lek på gång. Vågar du? Ja. Så kan man inte säga till mig. Nej. Vågar du stoppa handen i lådan? Nu gjorde jag inte det nyss. Nej. Är hatten där? Det här är en hatt. Lådan är där. Och så är det hemma. Det här är i lådan. Vågar du? Ja, man kan inte säga så till mig. Bara det inte är ett djur. Något kladdigt. Ja, det blir kladdigt. Det blir någon mat av något slag. Kan jag säga att det är mosan? Kan hon ha något stuvat? Som är lasta. Banan. Ja. Men fejl. Hon vågar. Jag vågar. Han är badass. Vågar du? Alltså den här jävla hatten. Alltså, jag... Tycker du inte om den här hatten? Nej, jag gör inte det. Vågar du smaka utan att se? Åh, jag hatar det här. Ja, det vågar jag. Jag vågar. Oh, det sitter bra? Jag tror det. Oh my god. Alltså. Jag antar att jag får mata dig. Jag mår så dåligt. Du mår så dåligt. Förstår ni det? Du ska få en liten... Jag är snäll, jag är merciful. Ska jag gapa? Du kan få gapa. I'm sorry. Oh, vänta, jag känner verkligen igen det här. Vänta, det här ringer så mycket klockor runt huvudet, men jag vet inte fan vad det är. Vad mer? Nej, det är bra tack. Jag har absolut ingen. Jag vet vad det här är. Jag har ätit det här innan, men jag vet, det är konsistensen fruktansvärd. Det är bebismat. Men vad är det för något? Grönsakslasagne. Varför var det så bekant? Tomme. Jag vågar. Hon vågar. Vågar du tillåta Lisette lägga ut något på din Instagram? Nej. Nej. Nej! Jag har ju en ansvarig med min sociala medier. Jag håller mig till henne. Jag tar det som personlig kritik. Nej! Vi tar en till då. Vi tar en till. Vågar du göra en kärlekshälsning till någon random IRL? IRL. Det lärde jag mig alldeles nyss att det betyder in real life. Hon kan hon. Mm. Ja, kom då. Ja, vi kör. Let's go. Det är jättemånga över kärlekshälsa. Jag ska ge en kärlekshälsning till dig, Anna, för du är så grym! Anna är en stark, cool, grym kvinna och hennes nummer är så grymt. Och låten är fantastisk. Tack, du är en queen på scen. Men, detsamma! Äsch då. One love. Cassie, vågar! Ja, det var ju inte så farligt. Nej, hon vågar inte ge mig sin mobil. Vågar du? Det är ångest här, alltså. Nej, det var faktiskt kul förra gången. Vågar du bjuda upp någon random till en dans? Det gör jag. Det gör han. Följ med. Okej. Favoritrummet. Hallå? Får man bjuda upp på en dans kanske? Vem vill? Vill du? Ja. Kom då. Bugg. Okej. Och sen sån här. Och sen snurr. Ja. Tack så mycket. Tack. Fantastiskt. Bra jobbat. Bra jobbat. Teos våga. Jag vågar. Vågar du gissa tonen? Om jag spelar några toner på mobilen, vågar du gissa vad det är för ton? Alltså, vi kör. Men eller har jag något alternativ liksom, om jag säger nej då? Då felar vi, ja, hela världen får veta att du är fegis. Mm, då kör vi. Vad har du? Det märker vi snart. Kan det vara ett D? Det var ett D! Förlåt. En gång till. Mm. E. F. Jättenära. Nära. Vi kunde ju stannat ut för första. Då hade det liksom gått ut här som ett proffs. Dessutom kommer det synas på kameran att jag tjuvkikade också. Vad får jag? Gjorde du? Nej. Ett rätt av ett. Grymt. Vi klipper bort det där. Vi klipper bort det. Ja. Han vågar. Ja! Oj, hon var taggad! Hon vågar. Ser vi redan nu. Vågar du busringa någon? Det här är jag sämst på. Ja, det vågar jag. Ska nu ha en gitarr på scen. Ja. Kan du komma? Ja, vem ska du ringa? Då ringer jag min kille, Grille. Hallå? Hej, det är jag. Du, vi har ändrat här. Jag ska ha en gitarr på scen. Du ska ha en gitarr på scen? Ja. Och så måste jag lära mig att spela låten också. Ja. Undrar om jag skulle ha el första versen och sen acke att man byter. Ja. Nu är det på skoj, va? Nej. Är du seriös? Ja, kan jag slänga en gitarr?
Nej, nu driver ni. Ja! Puss, puss, hunken. Puss, puss. Så här är det med min kille. Att han är så jäkla engagerad. Och jag tror att han älskar mig ganska mycket också. Du tror det? Jag tror också det. Okej, jag älskar honom tillbaka. Säg till man blir singel någon gång. Anna, hon vågar. Jag vågar. Mm. Vågar du ta en lapp från mig? Ja, jag tror det. Det. Vågar du bjuda upp någon random till en dans? Åh gud. Ja, det är klart jag vågar det. Jag är redo. Det här är underbart. Hej hörni! Jag undrar, är det någon här som vill våga? Nej! Kan vi inte bara, vi ska dansa lite, lite så. Hej, hej! Och hej! Och hej! Oj! We did it! John, han vågar. Yes! Det var viktigt det där. Tack. Tack. Har du övat på den länge? Ja, alltså den börjar i morse börja stretcha lite. Och... Han satte det. Thank you. Cornelia, vågar du? Okej. Okay. Eller jag vet inte. Gör jag det? Vågar du tillåta Lisette lägga ut något på din Instagram? Absolut inte. Nej, varför inte? Har du sett min feed? Vet du hur länge jag jobbat på den? Jaha. Tänker vi ta en ny lapp? Ja. Vågar du stoppa handen i lådan? Vilken låda? Jaha. Härligt. Mm. Mat. Korv kanske? Potatis, mos. Det är det man kan trycka. Det är potatis känns det som. Gnocchi. Det är frukt. Frukt? Och banan? Banan! Borde jag tvätta händerna? Kanske. Men Cornelia, hon vågar. Jag vågar det. Det här inte ger mig sin mobil. Alltså, du skulle få mig, jag skulle radera efteråt. Vågar du smaka utan att se stekbrä? Det är klart jag gör. Nej. Ska göra det här. Så man ska göra det på riktigt? Ja. Okej. Okay. Sen du smaka. Så jag kan smaka. Jag tror du kan smaka. Någonting gott. Någonting. Ja, då kan jag inte få den här. Ja, men vad trevligt. Åh, den klär dig i den här. Den liknar lite den som ligger vid min egen sängkant. Det kan jag tänka mig. Yeah. Men nu gapar vi. Ingen bangare nu. Är det så? Jag har ingen bangare nu. Alltså om du tror att jag kommer spy och förstöra hela kvällen. Du kommer inte spy. Du kommer inte spy. Gapa, stäng. Bebismat. Det är grönsakslasagne. Grönsakslasagne. Jag tänkte precis säga det. Jag brukar käka den här med ungarna back in the days. Men det var länge sedan jag kände den här. Det är en gammal favorit. De vågar. Vi vågar, vi är inga bangare. Det var det som en haklapp nu också. Ni matchar så bra. Eller visst, det är... Alltså, vi har stämt av innan man ska gå oss. Ja, det är klart. Vågar du ge en privat konsert till någon i produktionen? Inte här inne, där utanför. Okay. Oh my god, någon i produktionen? Någon utanför. Okej, okay, ska vi göra det nu? Ja! Oh my god, okej. Okay. För att alltså små konserter är ju... Läskigare att ha en stora. Det är väldigt intressant. Här har vi någon i produktionen. Här har vi någon i produktionen, ska vi. Är du upptagen? Då får jag ha en liten konsert för dig. Ja. Okej. Okay. And I feel it through my body like fire tonight. And I run to the hills, I'm making it on my own. I'm facing my demons, here I go. I'm running and running alone to the hills with a broken heart to go. I'm running to save my haunted soul. I run to the hills. Stackars dig som sitter och jobbar. Hon vågar. Tack för att jag fick komma på konsert. Vågar du ge din mobil till Lisa? Det är jag. Ja, du kan få den. Det är så många som har sagt nej på det här. Men du får inte koden. Yeah, nej! Det tar jag som ett nej. Ska bara ta lite selfies till din mobil. Ska vi ta en till app? Ja, vi kör en till för jag är modig. Jag lovar. Vågar du tillåta Lisette lägga ut något på Instagram? Ja. På riktigt nu får du faktiskt låsa upp mobilen då också. Kör. Kör. Här är min Instagram. Ja, ja. Kör. Inlägg till mig. Jag har ju massa bilder här. Vilka ska vi ta? Det är helt upp till dig. Vi tar den här eller? Det är till och med barnvänligt för jag bara tillägga. Ja. Kommer du ta bort den här direkt efter eller? Ja. Det händer nu. Där har vi den. Liam. Jag är modig. Han är modig. Ja. Han vågar. Jag vågar. Absolut, jag alla? Ja, nej, en. Okay, nu ska vi se. Vågar du visa ditt senaste sms för tillsätt? Vågar du?
det är på gång. Jag hoppas det är något finsamt. Inget fuskande här. Nej, men jag visar min kod. Jag litar inte på dig. Nej, jag förstår det. Nu kör du på lördag fullt ös. Vi hejar på dig och röstar på dig, amigo. Hjärta, hjärta, hjärta. Frankie. Ja, är det en kompis då? Ja, en kompis. Anders Bagge. Han vågar läsa upp ett sms. Ska vi se den här grejen? Och det blir lika spännande. Vågar du? Vågar. Jag gör typ inte det. Vågar du ge en privatkonsert till någon produktion? Jag kan inte sjunga. Jag gör det till Bagge. Okej. Idolbagge ska... Ja, exakt. Okay. Nej, don't begin the universe. Ja, du fick ju panik. Jag kommer inte ihåg hur den går. We are bigger than the universe. Okej, okay. Då ska jag tro... Nej, men nu vet du för tusan. Klockan ringde här. Jag ska precis gå och... Hej då.